Sony har lanserat två nya telefoner här på NDC i Barcelona. Den första är Xperia XZ2 som har en läcker 18:9-skärm, 5,7 tum. Snapdragon 845 är väldigt värt att nämna. Qualcomms nya mobilkrets som alltså väntas återfinnas i många av årets topptelefoner. Annars, den största nyheten har kanske med designen att göra. Den har fått, Xperia XZ2 har fått sig en väldigt mycket mer rundad form än tidigare. Sony är annars ganska kända för att ha ganska strama kanter. Men den här har fått mer droppform överlag och känns väldigt, väldigt skön att hålla i handen. Fingeravtrycksläsaren sitter dock lite för långt ner på baksidan för vår smak. Skulle gärna se den lite, lite högre upp för att komma åt den lättare när man sitter med mobilen. En annan häftig nyhet är att den filmar i 4K HDR, även om det inte finns så mycket teknik som utnyttjar de här standarderna än. Men ja, det ska bli spännande att se vad man kan göra för schyssta kamerafilmer med den här tekniken. Och sist men inte minst så har Sony tagit valet att dumpa 3,5 mm uttaget för hörlurar. Och det är ju någonting som kan väcka irritation hos vissa. Andra bryr sig inte så mycket. Jag tillhör den senare kategorin. Vi kommer att få in den här telefonen ganska snart för test. Och den släpps 6 april till ett pris om 7 990 kronor.